Herregud. Hallå allesammans. Smutsen här. När man flyttar, då packar man ju ner allting. I bra lådor, i dåliga lådor, i lådor. Och jag kommer tänkt försöka packa upp det här med er. Jag tänkte göra det med min kamera på ett annat ställe. Självklart, när jag väl har tid, mitt barn sover, jag är ensam hemma med min lilla grabb som ligger och sover. Det är perfekt läge att göra någonting kreativt. Vad händer? Jo, ska börja filma. Trycker på on. Charge the battery. Hur som helst, du ska titta lite i några flyttlådor. Det kanske kommer in något mer, jag vet inte riktigt. Jag har öppnat den här och såg att det var någon pryl som var min och även ljus som inte tillhör mig. Men det finns filmer här som tillhör mig. Ja, så jag ska gå, det kommer bli en hel del kanske klipp. Vi får se vad det innebär, vad vi tittar på idag. Men jag kommer ta upp allt det här. Så vi kör på. Och det första vi gör är att göra så med de här ljusen. De skulle vilja slänga iväg dem bara, men min fru kommer bli galen. Och så hittar jag en liten ljusstake. Där 4 av 5 lyser. Ja, dåliga batterier tror jag. Ställer den åt sidan, den orkar jag inte gå iväg med. Barnbok, den lekfulla kaninen. Väldigt spännande, inte alls, det är min sons. Det är så här lite krimskram som kom ner i lådan så här på slutet. Det är därför jag inte riktigt har koll på. Och det är väldigt mycket sånt som inte tillhör mig. Ändras filmer, Torsk på tallen finns på SVT Play och nu vi tittar på den. Charmig fyllefilm. Första gången jag såg den var ju när jag satt och förkrökade och skulle ut på krogen. Det var jävligt kul faktiskt att förkröka på krogen. Varför jag gör det här är för att jag letar efter ramminnen jag köpte under Black Friday som heter min burk. Så jag hoppas på att kanske lösa lite av streamingproblemet. Jag vet, läste om Planet Zoo som jag håller på att streama just nu är ganska processortungt. Så att jag vet inte om min processor kanske klarar av det. Men jag plockar upp här. Plockar vi upp Alan Wake's, vad heter det? Limited Collector's Edition. Ta bort den här. Och det skärmiga med den här är ju att det ser ut som en bok. Ni som inte känner till Alan Wake är ju att det är en författare som upplever massa konstiga saker kan man säga. Det står klart och tydligt att en psykologisk thriller stämmer bra där från det finska Remedy. Det var väldigt efterlängtat det här spelet och det kom och var väldigt standard om man säger så. Jag gillade storyn och hur det berättades och lite saker som skedde, men själva gameplaymässigt så var det lite standard. Men vi slänger upp, man öppnar det här som en bok. Det här är ju bara fake papper. Det är fake allting. Så man öppnar upp där och då ligger det 3 saker här i. Tydligen. Vi slänger upp ena. Det är då Limited Collector's Edition. Nu måste jag lägga ner. Papamp. Sådär någonting. Alan Wake. Och här är då själva spelet. Det hade jag inte koll på. Do not start. Game add-on content. Jag har skrapat den så jag har använt den. Så det är ingenting jag kan ha. Och sen en jätte... inte alls instruktionsbok. Jag har varvat det här spelet. Det var faktiskt riktigt, riktigt... Jag var helt nöjd med att spela det spelet. Det kommer en form mer. Och här har vi då en bonusdisk. Do not make illegal copies of this game. Soundtracken medföljde och jag vet inte exakt vad står på den här baksidan. Bonusdisk, jag vet inte vad det står, att det är en bonusdisk. Jag vet inte vad bonusdisk innebär, om det är bara något teman eller något sånt där på textboxdirektet. Och sist så fanns också The Alan Wake Files. Och här har vi faktiskt en bok och jag tror jag bara har gjort så här med den en gång. Och nu har jag gjort det 2 gånger, det ni hatar. Vi tar bort det här. Jag hatar sån här dammskydd. Som det är, dust covers. Jag misstänker att det här är ju en del av tärerna. Jag misstänker att det är en del bakgrundsinfo om monster och ja, djur och allt sånt där trevligt. Men det var alltså Alan Wake Limited Collector's Edition. När släpptes det här egentligen? Så står det här på baksidan. Det är 2010 släppte spelet. Så den här vet inte alls hur lätt den är att få tag i. Jag har ju i princip flawless condition, om man säger så.
Och nästa grej jag plockar upp är faktiskt en DVD på Ghost in the Shell, The Movie. Jag gillar den serien, jag gillar även standalone complex anime-serien som finns. Båda säsongerna. Varför har jag fraktat med mig reklam? Jag antog att det här säkert har legat för att det här skulle vara bra att slå in saker i. Men jag köpte annat packningsmaterial än det där. Så det blir återvinning på det där. Den här lådan var inte superrolig. Bara lite. Ligger en nyckel där i. Här har vi någonting kul. Här. Det här är leksak som från när jag var liten. Jag tror att det här är faktiskt Lille Skutt kort och gott. Brun Lille Skutt. Använd. Sen har vi, jag vet. Made in Hong Kong. Okej. Fraggel från Fragglarna. Jag vet inte. Farsan har ju gått igenom sitt hem också här på slutet. Och hittat en massa saker som Fragglar då till exempel. Så det blir inte rolig leksak. Jag tror jag kanske borde ha mer Fragglar här. Kommer mer Fragglar. Två likadana i alla fall. På ena här saknar en svans. Vilket den andra har. Om vi gör så här. Så ser ni. Den har en svans här. Så jag tror att det här måste vara min lillebrors då. Om vi fick en varsin. Eller min stora syra. Så jag vet inte. Däremot så gör jag mig den här min. Den här. Men den har en liten så här smutsfläckar bak som vi måste fräscha till de här lite. De är äckliga. De är bruna. Blommor, tomater. Bra att ha, odla, tomt ni vet. Man försöker vara så mycket självförsörjande det bara går. Varför köpa tomater för 30 kronor kilot när man lätt kan odla det själv. Tårspänne. Ser ni den? Ett får. En fraggel, ett får. Är det bara en anka? Här ser man den i alla fall i fokus. Skitsamma. Frugans någon form av likkista. Jag misstänker att nyckeln ska till den här. Jag respekterar henne. Viktiga papperlåda hittar jag in här också. Men jag hittade spel som jag köpte på Black Friday. Jag plockade upp och har spelat under ledigheten i december för att koppla av lite. Så jag har faktiskt spelat Final Fantasy 12, The Zodiac Age. Jag plockade upp det för, vad är det, typ 250 eller 300 kronor. Vet inte alls, 229 kan det också varit. Jag har fått en liten skada här i frakten, ser jag själva fodralet. Lite intryck. Jag kommer ändå aldrig på tänkt sälja det här spelet. Jag gillar Final Fantasy 12. Det är faktiskt ett av de bättre Final Fantasy-spelen skulle jag vilja säga. Jag har ju Final Fantasy 7 som favorit. Har inte varvat Final Fantasy 6 eller 5 eller 4. Jag har spelat däremot alla lite grann. Final Fantasy 8, 9 har jag varvat, 10, kryss 2, 13 och sånt där. Inte 15. Det var lite för mycket. Men 12 är en klar favorit upp hos mig. Jag förstår att vissa kanske har kritik till själva stridssystemet, att man sätter upp gambits och sen på automatik så slåss gubbarna på ett sätt som man egentligen inte behöver göra så supermycket i striderna. Men ja, det jag gillar med det här spelet är musiken är väldigt passande till vart man är. Man är i Ivali, så det var första gången man som Square, det var Square då tror jag, kanske Square Enix också, återanvände en värld som de har skapat. Förut har de skapat nya världar hela tiden i Final Fantasy-serien. Medan här så återanvänder man Ivalice. Och det hade man använt i Final Fantasy Tactics till PlayStation 1-spelet. Det här turbaserade rollspelet, strategi. Så då använder man den. Så det, jag gillar då själva stilen som spelet ser ut. Jag gillar hur musiken är. Röstskådespelarna tycker jag är riktigt bra. Och jag tycker den ibland får väldigt mycket skit det här spelet. Så det plockade jag upp till Switch för att kunna spela bärbart. Jag har ju det även, ni säkert kommer se det, jag har det till PlayStation 2 och jag har det till PS4 också. Jag vet inte varför. Jag plockade även upp, fortfarande inplastat. Härligt, Collection of Mana. Det var nedsatt också. Jag tyckte det var helt klart värt att plocka upp det. Jag har inte spelat Secret of Mana någonting. Och nu har jag ju då Mystic Quest. The Final Fantasy Adventure Mystic Quest. Jag har Secret of Mana och Trials of Mana som ingår i den här. Så det ska bli kul att få sätta mig ner och spela det här. I lugn och ro. Liksom spela retrospel på något på ett härligt litet sätt. Jag plockade även upp, främst tänkte jag på mina barn. Jag plockade upp Yoshi's Crafted World. Kommer inte ihåg priset på det här. Precis som Collection of Mana var typ halva priser. Den här var också rätt bra nedsatt. De är plockade från olika ställen. Vissa är från olika nätbutiker. Men här Yoshi's Craft World. Yoshi är ju ett väldigt gulligt spel. Det är väldigt oftast barnvänligt och spelvänligt. Så därför valde jag att plocka upp det här spelet. Så att mina barn skulle kunna bli introducerade till det här. Istället för att behöva springa och
typ döda jättemycket folk eller slå på dem, så har de ett gulligt spel att spela, ett spel som troligtvis även jag kommer spela igenom framöver. Sen såg jag det här spelet nedsatt. Jag spelade demot, Code Vein till PS4. Jag tror inte att det var exklusivt, men det kommer nu i alla fall. Jag tror det finns till PS också. Ett Dark Souls-inspirerat, Anime Souls. Jag spelade det, jag blev imponerad av det. Jag kommer spela det här, det kommer bli en serie på det här på min kanal. Jag ska bara försöka hitta tid åt det. Just nu är det lite mycket Planet Zoo. Jag håller på att spela Pokémon. Svärd ordentligt här nu. Jag håller på och lägger upp Link's Awakening. Det kommer komma mer, jag gör det här. Så att det där, jag vet inte när det hinner. För att i mars då kommer ju Final Fantasy 7. Så det här var liksom, det var låda 1. Ni får väl hojta till om det här var någonting bra. Jag står och relaxar lite här, kameran gungar lite. Men det är nog, jag tänker göra något mer sådana här. Vad är det ni vill se? Ni får jättegärna hojta till, så kör vi på det. Jag kommer nu liksom försöka packa upp vart efter. Jag ska hämta mina lådor ifrån min far där de förvaras. Jag har lite andra saker att jag kommer gå igenom vart efter. Eller hur? Ni kommer få se min, om man säger, samling. Jag samlar inte direkt, utan jag köper bara på mig spel jag vill ha, så blir det ju en samling till slut. Så att det är inte direkt att jag bara, åh, det här spelet måste jag ha. Jag tittar liksom, Nintendo, Super Nintendo spel, Mega Drive. Jag vill ha de här spelen från barndomen. Men de kostar lite mycket och det tar emot lite ibland att köpa ett spel som jag troligtvis bara kommer ha stor mycket på en hylla någonstans och vara fin, eller om man säger så här, bara för att kunna återuppleva minnet man har. Men hur som helst, det här var alltså låda 1. Det finns en annan lyslyktare, ni kommer inte få se den. Så syns vi framöver. Så tack för att ni tittar på mig. Droppa en kommentar, like, subscribe om ni gör det redan. Och sen bygger vi upp den här kanalen gemensamt till någonting fantastiskt. Smutsen signar ut. Game on.